Nu får du med hela. Så, har du sparat i huvudet här nu? Ja, oh, jag ska ta det bäst. Det är du som ska få ta av huvudet, va? Ha. Mm. Gäller att ha den munnen stängd då. Har varit något? Du får hjälpa mig här lite. Jag vill bara få väck det här. Få lite så här utom benen där. Knäcka av tassen som farfar gjorde och lägga i tassen genom en kul. Ja, det är en gammal kaninsats, ligga i kraften, det är ett riktigt ord. Varför bryter det kvar? Det är inte där du går. Du kan inte bryta av den, klok. Du bryter hur du vill, då. Det går inte. Nej, det går inte. Det går inte. Ska du såga? Nej. Där tog jag nog på sig till leden. Det är väldigt lätt. Man ser stenen då. Ja. Det är någon. Fan vad det säger. Där. Brynet, jag vill bara ha det. Där har man något. Jag vill inte ta magen den här gången. Det är brynet han. Det är jättebra. Pappa, du vet farfar. Känner ju han. Det är det. Nu är det bra. Skärpa på kniven. Ja, det är ju sådana här snickerknivar. De har ju alltid varit bra.